Hey Roundus med Reaktion. Denna låt har jag aldrig hört. Wow. Jag måste väl säga att jag, vokalisationerna är bra i alla de här låtarna. Vilken elgitarr också. Ja, det är som ett intro. Är detta den riktiga låten? Vänta, det är som en precis jag bitterlåt. Jag får inte ha hört denna låt förut. Nummer 6. Metroid. Om någon undrar så, ja, jag är sjuk, jag blev sjuk, jag var inte riktigt sjuk, jag var förkyld. Jag blev förra heller, men nu jag blev sjuk på riktigt, jag hade 39 graders feber igår, jag var så dålig. Jag ska veta, och så natten mot igår. Alltså jag var typ, jag sov dåligt, men liksom, alltså det var som att jag var i en dröm fast jag var vaken. Alltså, jag frös fast jag var varm. Och då kändes det som att jag var freaking Metroid-pan. Jag bara liksom bara rullade. Då kändes det som att jag bara skulle skjuta. Men detta är i alla fall jag bästa freaking tittarskärmen. Nummer 5 är Metroid Lane, Metroid Prime. Det är det bästa rullar. Jag gjorde någon... Jag tror att det är en låtlista och att den kanske inte är så gammal låtlista, men jag var inte slutad. Den låtlistan vill jag göra om. Det sektor 1. SRX Metroid Fusion, detta var en otippad låt att ha så här högt upp. Jag hade nog bara typ lagt den längst bak i typ topp 15 eller 20. Fyra, jag hade typ haft andra depths där eller någon annan, men jag tog den lite för att typ basic. Så den är inte så bra, men den är inte dålig. Master Devs, är man för Super Smash Bros. Yes. En ny melodi. Ursäkta. Bästa låten, det var inte bästa låten, men en bra låt att sätta så här högt upp. Jag vet inte ens om jag tog med den i min låtlista. Men den var inte så här högt upp. Jag hade fick en Super Metroid Ending som jag tycker mycket bättre. Jag fattar så, denna låt är i princip oslagbar. Och så finns det ingen annan spel som har lyckats återskapa den låten så bra. Wow, credits. Är de tight? Så.
det är något som inte jag tycker är så bra. Det är som att fick en remix. Den är bra. Nu har vi sett hela topplistan. Jag hade fått in med fram tre för det bästa, både titel och musik. Och nu ska jag visa vad som är de två första här. Ja, med smak och avsåg inte de sista tio här. Så topp 10 är en star. Oh yes, ja, det är bra. Är han en bas? Så det är fine. Alltså den här låten, varför har jag inte hört den förut? Nu fick jag en episk. Nu fick jag en episk. Ja, men det var allt för denna videon. Nu måste jag gå och nappa i sjuksängen. Så hej då.